är årets första STCC-dag till ända. Vi har kört officiella tester här på Ring Knutstorp i Skåne. Vi är ett nytt team i STCC, men vi har faktiskt hunnit åka en del med våra TCR-golfar. Vi har lyckats bra idag. Vi hade höga förhoppningar och vill ju göra bra ifrån oss såklart. Och det lyckades vi faktiskt göra. Vi hade tredje bästa tid med Dennis Strandberg. Vilket känns bra. Sen är det ju såklart svårt att veta exakt vad det betyder, var vi står någonstans. Men vi är hoppfulla inför morgondagen där vi kan träna lite mer. Och sen premiären här på Knutstorp om en dryg vecka. Wernerlöf har också gjort det riktigt bra idag. Han hade 12:e tid till slut. Har förbättrats under dagen och vi har väl hittat mer och mer i setupperna på bilarna och börjar lära oss. Så nu ser vi fram emot premiären där vi hoppas att vi verkligen kan visa vad vi går för. Måste också säga att teamet har funkat riktigt bra. Meckarna har skött sig kanon med Totte, Albin, Danny, Torsten och Johan och allihop. Det känns bra. Vi är taggade. Kör vi vidare.